och glad över att vi har en organisation som har klarat den omställning som har varit kopplat till lågkonjunktur, kopplat till demografisk utmaning och till pandemin. Och det är med förtröstan och stolthet som jag går in i 2021. Med mer medel ut i verksamheten och fortfarande kommer vi fortsätta jobba med effektiviseringar, hur vi kan göra saker smartare. Och vi kommer fortsätta jobba med att de resurser som finns, de ska hamna längst ut i verksamheten. Coronapandemin innebär inte att vi kommer att ha nedskärningar, utan vi har en fullvärdig budget som innebär att våra verksamheter kommer att löpa på som förut. Och i vissa fall blir bättre, för pandemin har satt ficklampan på vilka verksamheter som verkligen är viktiga. En viktig del av budgeten är att våra ungdomar är kommunens framtid. Och där är det oerhört viktigt att det fungerar allt ifrån förskolan, grundskolan, gymnasiet. Att vi verkligen har en bra utbildning. Vi har ju också sett till att man får ökade valmöjligheter då. Så att vi har då fler skolaktörer som har kommit till kommunen. Därmed kan man inom kommunen ha olika alternativ. Idag har vi ju flera hundra elever som gå på skola utanför kommunen och de får gärna komma tillbaka. Vi har väldigt bra kommunikationer. Det tar 20-30 minuter att ta sig in till stan. Det tar kortare tid att ge sig ut på landet, ge sig ut i skärgården som jag skulle vilja säga att Mälaren är. Så vi har ett väldigt bra läge och mycket nära till naturen. Så att många flyttar från stan ut till oss. Många exploatörer tittar på vad kan vi göra ute i Upplandsbro. Så man kan säga att det växer och det knakar i alla delar i kommunen. Vi har satt ett mått på det här ifrån politikens sida. Att vi vill att kommunen för att det ska vara hälsosamt ska växa ungefär 2% när det gäller befolkningsökningen. Jag är såklart också stolt över att vi är en av de kommuner i Sverige som rankas högst vad gäller näringslivsklimat av vårt eget näringsliv. Vi är 12 i Sverige och vi fortsätter satsa på att utveckla lokala näringslivet. Vi har rullat en utbildning under våren och där finns det en handlingsplan för hur vi går vidare med arbetet under 2021. När det gäller äldrefrågorna så är det någonting som har kommit på tapeten. Framförallt nu när coronan har visat sig slå väldigt hårt emot de äldre. Vi har satt ett begrepp på äldreomsorgen som heter meningsfullt åldrande. Det återfinns i budgeten. Det handlar om aktiviteter, det handlar om vård och det handlar väldigt mycket om omsorg. I budgeten för 2021 så väljer vi att fortsätta satsa på trygghetsfrågor. Social hållbarhet är en fråga som inte bara påverkar de som finns i de socialt utsatta områdena utan oss alla i kommunen. I det området så är det väldigt viktigt att socialkontoret, skolan, polisen har en bra samverkan och fångar upp innan det har gått alldeles för snett. Och också att vi, för dem det har gått lite längre för, att vi har en avhopparverksamhet. Något som jag och vi alla är väldigt glada över det är att Agenda 2030, de 17 hållbarhetsmål som är globala, ligger till grund för vår budget. Målet är att vi ska ha en hållbar samhällsutveckling som leder till att vi enligt Agenda 2030 har en klimatneutral kommun år 2030. Allt ska vara ekologiskt, socialt och ekonomiskt hållbart.